Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag håller på att värma te just nu. Som vanligt i mikron, för jag orkar inte ta fram någon kokare. Jag har gjort mig en liten toast. Och sen så har jag även tagit mina tabletter. Siri har ett löst hår hängande så här. Ska vi ta det? Oj. Fick jag inte röra dig? En bit av Siri. Jag har ju fortfarande alltså problem med ryggen som jag har sagt i varenda vlogg. Jag kan ju inte göra så jättemycket saker. Så fort jag liksom rör på mig för mycket, särskilt går, så får jag väldigt mycket mer ont. Så jag försöker liksom bara vara så still jag kan. Och alltså det är jättetråkigt. Jag har inte varit ute och gått på typ 3 veckor nu. Och det är så tråkigt. Alltså jag brukar ändå liksom gå ut och gå typ varje dag. För att jag tycker det är skönt att komma ut och få luft och lite motion. Men alltså, det är några dagar när jag bara varit hemma som vi till exempel har varit iväg för att vi har behövt kanske hämta paket eller kolla in någon affär och sånt här. Och bara av att jag liksom går i en affär och någon, och typ en timme senare, så får jag så extremt ont. Så jag vågar liksom inte, jag vågar inte gå ut och gå, för jag får så himla ont i ryggen då. Jag är liksom bara fast här inne. Liksom det mesta jag gör på en dag, det är liksom går ut med soporna för att jag har rensat kattlådorna liksom. Emellanåt på dagarna så behöver jag liksom bara lägga mig ner i sängen och ligga där en stund för att typ återhämta mig, för att jag får ont. Jag är inte världens roligaste människa just nu, för att jag är ganska begränsad till vad jag kan göra. Jag la upp på min Instagram, alltså när jag vloggar så är det inte så här i realtid för er. För oftast kommer mina vloggar upp kanske en vecka senare än vad de är inspelade. För att jag liksom ska kunna hålla mitt schema. Men jag låg på Instagram igår i alla fall och förklara situationen. Och det var några av er som skrev till mig och sånt här. För och bara, ja men alltså du borde liksom kontakta vårdcentral och så här. Och jag tänker, jag var i kontakt med Kry och jag fick utskrivet 2 smärtstillande och 1 muskelavslappnande som jag skulle ta. Och jag tänker att jag ska äta den kuren. Och efter det så får jag i så fall kontakta vårdcentral igen. Och se om de har någon akut tid. För nu har det gått jättelång tid. Jag har liksom gått på, åt Diflofenac. Jävla svårt namn att uttala. I en hel vecka. Det blir inte ett dugg bättre av det. Nu är detta. Det känns inte som det blir bättre av det. Men jag får prova att sluta med det. Och se hur det blir. Jag är bara väldigt trött på att, alltså liksom att ha ont. Så jag får se om jag kan. I så fall senare kontakta vårdcentral. Och se om det går att få någon akut tid. För jag har fått en tid. Men det är lång tid tills dess. Och när jag pratade med läkaren på Kry så sa hon att jag borde ha ett fysiskt möte med en läkare. Och jag har ju liksom bara fått tid till en sjukgymnast. Jag vet inte. Vi får se hur det går. Och sen är det så typiskt att Sofia är ju själv hemma. Sebbe är ju inte här. För han jobbar ju. Och när han jobbar bor inte han här. Han kommer hem på fredag kväll, stannar till söndag. Sen veckan efter det så kommer han inte hem alls för att han jobbar helgen. Och jag tror inte jag kommer kunna åka till honom just för ryggen. Men det är så jobbigt att vara hemma själv. För
så här basic grejer behöver jag typ hjälp med att göra. Idag så tänkte jag att jag nog ska försöka att rensa i, inte rensa men omorganisera i mitt smink kanske. För att jag har ju en sån här Alex Hortz som jag har i sovrummet vid mitt sminkbord. Och jag tänker att i den Hortzen så vill jag bara ha typ så här skönhetsgrejer. Så jag ska göra om lite sminket tror jag. Och sen så vill jag typ flytta in alla mina nagelgrejer som jag har i kontoret in i den Hortzen också. Bara för att jag och Sebbe har ju väldigt mycket grejer i kontoret som jag skulle vilja lägga i Hortzen. Typ elektronik, kamera, utrustning, massa sladdar och kablar och skit och allt skit som Sebbe har, hans böcker från när han pluggade och ja, massa såna här saker som som vi skulle vilja använda den Hortzen till där. Och så känns det ju mer som att det är mer samlat när all, alltså saker av samma kategori ligger i samma Hortz. Jag är tillbaka. Innan jag ska visa er paketet så ska jag bara sätta mig och skriva en felanmälan. Alltså jag vet inte hur många grejer jag har felanmält som vi flyttar hit här. Jag tror de hatar mig. Dörröppnaren funkar inte på ytterdagen så jag tänker jag felanmäla det för att vara snäll. Sen även mina föräldrar var här och vi har ju det så jävla varmt, alltså ute i, alltså de allmänna utrymmena i lägenhetshuset. Och liksom, min fader, han är VVS-are, så han är väl arbetsskadad och går och tittar på såna här saker när han är på cellen. Han bara, här är jävligt varmt liksom, och så han kollar elementen och sånt och bara, nej men det är ju inte dem. Sen så insåg han ju att de har golvvärmen på. Och det är därför det är så jävla varmt. Så han bara, alltså det borde ju ni någon felanmäla för det kostar jävligt mycket pengar att ha igång det och det ska ju inte vara så här varmt liksom. För alltså när man går ut från vår lägenhet och ut i korridoren eller om man kommer utifrån så är det, alltså det är som att kliva in i den här tropiska delen på Universeum i Göteborg. Så jag tänker, jag felanmälar det nu ändå. För att jag vill att dörröppnaren ska funka, för jag använder alltid den. Det är så jävla jobbigt när man typ bär på saker och ska man behöva öppna dörren också. Ilans problem. Dörröppnaren på vägen är sönder. Det är även väldigt varmt i fast fastighetens allmänna utrymmen och har varit i flera månader. Jag tror ni har golvvärmen på. Den kanske ska stängas av under sommarmånaderna. Nu ska vi se. Med vänliga hälsningar. Tupa. Skickar vi den. Love it. Oh my god, har vi en störningsjour? Det har vi inte haft innan. Den är ny. Nu har jag i alla fall anmält detta så vi hoppas att någon kollar på det. Det känns liksom, det är ändå bra att liksom så här felanmäla sådana saker för typ ingen kommer göra det. Och så kommer bara dörren inte funka.
Och sen, alltså där är folk i fastigheten som bor här som typ sitter i rullstol och sånt här. Så det är ju ganska bra för dem om de kan komma in genom dörren, kan man ju tycka. Nu ska jag visa er paketet från Kicks. Jag älskar när paketen är tillräckligt små för att få dem i brevlådan. Jag köpte den här från The Ordinary, deras niacinamid, för att min är snart slut. Sen så köpte jag den här produkten också från The Ordinary, deras skvalan. För jag hade deras, de har en typ som har skvalan i sig. Och alltså skvalan känns så jävla nice på huden, så jag bara, jag måste ha en sån här. Sen hade Kicks 25% på deras Clean parfymer. Och alltså Clean gör de bästa parfymerna någonsin. Alltså det luktar så gott, det är så underbart. Min favorit är Skin. Jag har en stor förpackning av den. Men sen på andra plats så kommer Shower Fresh. Så jag passade på nu när det var 25% och så köpte jag den här lilla. Parfymer håller ju ändå ganska länge tycker jag. Jag överdoserar inte det. Även fast jag tycker att man kan använda ganska mycket av clean dofterna just för att de luktar inte. Alltså jag har svårt för parfym. Jag tycker väldigt många parfymer luktar väldigt äckligt och för mycket. Men dessa luktar liksom bara rent. Eco, non-toxic, veganska, glutenfria, cruelty free. Någonting annat free. Så väldigt bra märke. Och otroligt goda parfymer. Alltså. Alltså den luktar precis som det står. Shower Fresh. Det luktar som du har duschat med något jävligt gott sköljmedel. Och alltså det är så underbart. Och deras dofter kan man så här använda tillsammans för att få ut vissa av typ doftnoterna i olika, så kan du kombinera det med någon av deras andra parfymer. Denna passar ihop med någon annan som de har, jag vet inte riktigt. Luktar så otroligt gott. Om ni liksom gillar fräscha dofter, typ så här nytvättat eller någon fräsch duschkräm eller något sånt här, så kolla in Clean. Lukta om ni är på Kicks eller någonting. Jag älskar Clean, ja. Alltså jag har haft Cleans parfymer i jättemånga år. Warm Cotton luktar också så jävla gott. Just det, kolla här i badrummet. Jag har gjort ett litet schema med alla veckodagarna. Sen har jag hudvård morgon, kväll. Jag har naglarna, fötterna. Så jag har schema på saker som jag använder, så jag ska komma ihåg alla saker i rätt ordning. Vilka dagar jag exfolierar, vilka dagar jag gör ansiktsmask, sådana saker. Man har för mycket fritid alltså. Jag har tvättat ansiktet, jag har lagt på mina andra 1700 serum som jag använder. Och vi har kommit till steget när jag ska använda skvalanen. Så tänker, jag kan filma när jag använder den första gången. Främjar återfuktning. Applicera några droppar dagligen eller när du behöver. Till hela ansiktet. Gärna efter vattenbaserade treatments. Ja, men det har jag ju gjort. Så en pipett som alla andra Ordinaries produkter. Oh. Jag är väldigt trött på The Ordinaries hyaluronsyra. Bara för att den korvar sig på huden. Alltså den gör typ alltid det. Ibland så har man tur med att den inte gör det. Men majoriteten av tiden så gör den det. Så jag. Alltså jag kommer inte köpa mer av den. Jag har hittat en annan hyaluronsyra som jag vill prova. För jag. Alltså jag pallar inte med den. För det blir. Det blir fult. Och sen så när man lägger på smink så korvar det sig och nej. Och det är liksom, varför fortsätta använda den produkten om den ändå inte liksom funkar bra. Det är inte alltid den gör det, men när det väl gör det så blir man ju så jävla irriterad. Jag har även hittat en ny SPF som jag vill köpa. Alltså jag har hängt på Yes Style
alldeles för mycket. Och hittat jättemycket hudvård som jag vill köpa. De säljer ju typ så här väldigt mycket så här K-beauty. Koreansk hudvård är ju liksom så här 100 år framför oss i utveckling. Alltså deras produkter är så jävla mycket bättre än mycket av vad vi har. Det är inte alls lika dyrt. Så himla mycket bra ingredienser och jättemycket bra produkter. Och de är ju liksom här när det gäller hudvårdsgamet. Så jag vill lägga en beställning. Frakten var så jävla dyr bara. Så jag ska vänta lite för att jag har inte jättemycket pengar just nu. Men när jag har det, eller när jag har mycket pengar, kommer inte jag på 1,5 år nu när jag ska plugga, men när jag känner att jag har lite bättre ställt, så ska jag lägga en order där. Jag ska ju plugga till tandsköterska. Och jag är så jävla spänd på att lära mig hur man faktiskt tar hand om tänderna. För att det känns inte som, det är typ ingenting man vet. Typ så här. Hur mycket tandkräm ska man egentligen använda? Alla så är olika. Typ, ska man använda tandtråd varje dag? Såna här saker, typ munhälsa. Det ska bli jävligt intressant att lära sig. På hur man tar hand om sina tänder bäst. Klockan är nu 1 och jag behöver göra lite lunch. Hej! Hej! Vad sitter vi? Vad ska du? Jag har slut på typ all mat som jag har gjort. Jag har ätit upp allting. Så jag får göra nudlar. Min favorit är de som är kryddstarka. Kolla här i hallen. Här ligger och myser. Och sover. Hon brukar ligga här när Sebbe inte är hemma. Och så tittar hon på dörren. Och hoppas att han ska komma hem. Hon har liksom aldrig någonsin legat på den möblen innan. Alltså, innan han flyttade. Så hon ligger verkligen där och hoppas att han ska komma hem. Jag glömde bort mitt glas med fransar igen. Men jag tänkte jag ska fixa dem nu. Försöka få bort allt lim som är på dem. Nu har jag fixat färdigt några här. Alltså där är fortfarande lite lim kvar på vissa delar. Men det går fan knappt ens att ta bort. Jag hittar några fransar till som jag tänkte få stå här. Hoppas att katterna inte pillar på detta. Vilket de kommer göra. Jag får bygga så. Och så ställer vi det ovanpå. Så hoppas vi att de inte pillar på det då. Jag har faktiskt redan sorterat en grej här när jag inte filmar. Innan hade jag alla paletter här. Men nu har jag lagt mina stora paletter här. Och sen så har jag mina lite mindre här i denna lådan. Sen har jag några. Denna är tom. Jag ska ta upp de här sakerna. Här är förresten den här parfymen som jag pratade om innan. Också från Clean. I doften Skin. Jag ska gå in i andra rummet för jag har mina andra saker här inne. Så här inne på kontoret, här har jag nagelgrejer. Oj, den går inte öppna. Här är så trångt. Nagelgrejer. En handduk. Det var inte mitt. Inte det heller. Nagelgrejer. Så jag tänker att jag ska flytta in allt detta till det andra rummet. Denna är tömd. Jag tror inte jag har mer sådana här saker sen. Nej. Då ska vi flytta på de här små grejerna. Jag hade ju sådana här skydd i mina andra hårts.
För det är den jag har haft i smink egentligen. Så jag tänker att jag ska ta ut allting och så ska jag lägga dit dem. För det skyddar ju lådorna lite. Okej, jag är klar. Här har vi bas. Stora ögonskuggspaletter. Små ögonskuggspaletter. Blandat. Nagelsaker. Nagelsaker. Som inte går att öppna typ. Lite blandat. Klar. Den går inte att stänga. Så, äntligen lite mer ordning och reda. Och nu är det mer plats i kontoret. Jag orkar inte fixa med det idag. Men det kan ju jag och Sebbe göra. Senare, när som helst. Lägga rätt sladdar och sånt där inne. Igår så kom jag in på en gammal vlogg. Från, alltså den var typ från 1 år sedan. Och alltså, mitt hår var så här långt. Alltså, mitt hår har ändå vuxit ganska mycket på 1 år. Det är ändå den här biten. Jag har varmt en färdigrätt faktiskt. Det här är bara pasta med tomat och mozzarella. Och sen så la jag på lite basilika här ovanpå. Selma har förstört hela LED-belysningen som jag satte här inne. Jag satte ljus runt hela skrivbordet och hela hortsen här. 5 meter lång. Hon har bitit av den efter 1 meter. Så de resten av 4 meterna funkar ju inte. Alltså hon är ett jävla skadedjur. Det var dagen efter jag hade satt upp ljuset så bet hon sönder det. Och det är lite så här rester kvar som sitter. Och hon typ äter upp det. Så jag springer här och försöker plocka upp det. Så att hon liksom inte ska ha en ledslinga i magen. Och så varenda gång hon håller på där så försöker jag liksom så här aktivera henne med någonting annat. Ta fram någon av hennes favoritleksaker och sånt. Men den här slingan är väldigt mycket roligare. Hur är du? Lille, kära vän. Lugna ner dig nu. Ja. Siri undrar ju vad du håller på med. Siri tycker också du är dum. Ja. Alla tycker du är dum nu. Nu myser de. Tvättade du Siri? Hehe. Jag har faktiskt blivit färdig med redigeringen av min vlogg. Så jag håller på att exportera den nu. Samtidigt som jag håller på och fixar med ett Instagram-inlägg. Ska duscha i alla fall. Och fixa min hudvård. Jag ska faktiskt ta parfymen. Och spruta på. Det luktar så gott. Jag har faktiskt beställt 3 par byxor. Ska visa er. För jag vill ha ett par jeans av något slag. Så jag la en beställning på H&M. Jag köpte de här 3 byxorna. Alltså jag är jätteosäker på storlek och så här. Så jag bara tog någonting. Och sen så, alltså om jag har ju sagt det innan, jag tycker inte om att beställa online. Men om jag beställer online så brukar jag väl H&M just för att man, alltså om man ska returnera så är det bara till att gå till en butik och göra det där. Så det är mycket lättare än om man ska hålla på och skicka tillbaks det och sånt här. Alltså jag vet inte varför det är så svårt för mig att komma ihåg att fixa med Xlash. För typ allt annat i min kvällsrutin gör jag liksom per automatik och behöver knappt ens tänka. Men jag glömmer det varenda gång. Så.
Jag tar även i ögonbrynen. För jag tappade ju jättemycket hår senast jag gjorde browlift. Jag vill gärna ha mina hår tillbaka. Äntligen så exporterades hela videon som ett. Och inte bara ljudet. Så jävla större när det blev så. Som tur så var det inte jättelång video, så det tog inte så lång tid. Jag håller på att ladda upp den nu också. Jag luktar så gott. Det är nog det bästa köpet jag har gjort denna månaden. Den där parfymen. För, alltså jag fattar inte, varför har jag inte köpt den innan? Varför har jag varit utan den i 3 år? Liksom, vad fan? För när jag bodde hemma så hade jag typ inga, jag hade några egna parfymer. Men inte så jättemånga. Jag och Hebbe brukar alltid dela på dem. Och sen när jag flyttade hemifrån så hade jag liksom inga parfymer kvar. Och så har jag haft några så här favoriter som jag alltid har använt innan, men som jag typ så här har försökt samla på mig. Och liksom det känns inte som, parfymer är typ inte någonting man köper så här, alltså till sig själv. Eller jag vet inte, jag har den känslan att, ja men, får man bara, åh men en parfym är så dyr, inte ska jag köpa det här till mig själv. Men sen samtidigt så kan jag gå och köpa typ en hudkräm för samma pris. Så jag vet inte riktigt vad logiken är där. Men jag har helt enkelt inte köpt några parfymer till mig själv. Jag önskade mig en annan favorit som jag har. Önskade jag mig av Sebbe någon jul, tror jag. Och det är Calvin Kleins Eternity. Den luktar så jävla gott. Alltså, ja, sjukt god parfym. Och sen så då har jag ju saknat att ha Shower Fresh. Och jag skulle väldigt gärna vilja ha Warm Cotton också. Och sen så har de någon andra dofter som jag också tycker om. Men det får komma i mer i framtiden. Och just det, en annan som jag också tycker om. Från DKNY. Den rosa runda. Den luktar också jättegott och fräscht. Ni såg den innan när jag höll på och fixade i lådorna. För jag har den liggande i lådorna. Jag skulle gärna vilja ha mina parfymer ståendes typ mitt sminkbord. På någon fin bricka eller sånt här. Men tyvärr så kan jag inte det. För jag har provat och då välte Selma ner en parfym. Och då var det parfym på hela golvet. Och glas. Och det luktar för jävligt i sovrummet i flera dagar. Så jag vågar liksom inte... Alltså sätta dem framme, för hon kommer bara pilla på dem och det är inte så bra för, ja. Så får hon för sig typ slicka på parfymen och så dör hon eller någonting. Inte det ultimata, så alltså jag får ha mina parfymer gömda i en låda. Men jag är väldigt, väldigt, väldigt nöjd med den här parfymen. Jag har sagt det innan, men alltså ni måste lukta på Cleans parfymer om ni är på Kix. Det är liksom, det är livet. I can already feel myself being like, oh yeah, I've never worn that ever, but I might. The next one I'm going to use is actually the Black Girl sunscreen, kids. I was very cautious. I'm like, quick mini review. Not cautious, but I... Jag ska gå och lägga mig nu. Jag känner att jag behöver lägga mig lite tidigare, se om jag kan somna. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får det jättebra, så ses vi i nästa video på kanalen. Hejdå!